Ciao, Christopher. Hello, Pavel. This is Christopher. Adesso mi sa che... Snooker. Ora ma cosa sta facendo meglio? Ma cosa sta facendo meglio? Coffee, baked beans, sorry. Can of peaches, baked beans, brown coffee. That hurts. I found you. Card. Coat. Aha. Un coat. Il te l'aime pas. Ah, il est coat. Commence-moi un autre coat. Hey, come on. Donne-moi un coat à ça. Blueberry. I have a big one. Flat air, best. Flat air. I'm really happy with flat air. Flat air, flat air. Flat air. I don't know, wild carrots. Oregano. Daily. Right.
Maka saya boleh kau. Take five oregano. Itu lagi. Vad kan det vara för mest tis? Här har du sett skulle få wildcard. Det behöver du ha. Det får du. Det gillar du. My horse likes wildcard. Poisonous roses. God eat this. The image has to be if boom. That's all. That's all. Whoa! Fogel. I'll spring up on Fogel. Daily challenge, pick five everyone. Inte finns på någon. Man behöver det. Kliar som på någon gång sitter. Jag har en butterfly. Raspberry kan man plocka det. Bunny, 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 playboy bunny. Under. Playboy kan jag spanga där. Att springa här. Kan du köpa hästskor? Kan du köpa nya hästskor till hästar?
Давай. Hunde. Die Hunden. Hunden. Det enda man inte kan sälja är hundar och katter. Men man kan sälja kossor och grejer. Ska vi vila? Nej, det måste man. Ska vi vila lite? Hej. Rida in dig lite. Hitta en häst att rida in. Hästen rider lite. Hoppa. Hopp. Duktig häst. Hoppa. Hopp. Ja, duktig häst. Hoppa då. Och duktig häst. Ska vi snoka lite här. Beetroot. Corn and beetroot. Corn and beets. Rödbeta. Åh, det kan vara häst var. En beta kan vara häst var. Corn and beets. Hopp. Duktig häst. Men buggar värre än en gitarr. Fine. Bunny, playboy, bunny. Vem som sjöng den låten? Det
저런 흥흥흥 흥흥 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 밤에 빤히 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 헤이 뭐니 여기 좋아 세우셋 세우셋 흥흥 흥흥 Kill 20 elves. Hope kill 20 elves. For a daily challenge. Leon, Mira só que posso ficar de boca. Ela tinha de ai, tinha de ai. Chichas. Oh, ahorita. Uno. Ahorita. ¿Cómo se puede decir? ¿Qué se puede decir? Good. The warriors of the Russian state.
Kapot. Jag kör vad heter det? Crossout. Jag kör World of Tanks. Kan du tjäna pengar? Det är som mål att komma upp i 10 000 typ. Skin 3 cows. Tre kossor som man har skinnat. Bara ha. Kliar på natten. Fick jag mina oreganer som jag skulle ha. Svinare går nu. Mycket här. Jävla klockan blir det. Emily. Kliar huvudet som helst. Satan. Saker jag vill göra. Och sen vill jag duscha. Kliar nå. Ögonen kliar, näsan kliar. Kliar allt. Allergi. Det är en besvarlig.
I think he killed her. So. Yeah, yeah, no. You want me to get a yeah, no, yeah. That is really cute. Vad var det här? Hästen var där till det här. Vad fan? Här är det här blommor. Blommor. Creepy dream. Va? Husky, den är längst ner, det vill jag ha. Nej, jag måste ha rank 90. På det här. Längst ner, Husky. Hunden. Ja. Det är det. Alltså rank 90. 90 måste man. Alltså. Kul. Det är då. Det är gott. Här hade jag varit förut. Jag var annars där stället. Det här är... Varför gegga? Den här är olja här fast. Det ser ut som för mörkt. Här hade jag varit förut. Jag hittade en plats jag inte har varit förut. Det var så olja här. Fast. Vad är det här stället? Det här stället. Jag stillar inte, jag gillar inte. Vad går jag där? Gäggan här. Jag har lagt gäggan där. Open chest. Ögonens fina open chest. Det är tomt. Third person. I can see him! Förställ. Det är mörkt man ser. Aj! Biten! Aj fan, det är klart att biten. Skit om det. Skit om. Men, det är ormbet mig. Det är ormbet mig. Skit av ormbet mig. Ormen. Ormbet mig. Ormbet mig. Ormbet mig. Orm bitas. Bits orm. Kom buset. Det är rätt. Ormen är död.
Eba. Entonces se le urbe su lucha. Tu pies, me urbe un beso. Stop. Una vida me ha. Un urbe. Una vida me. Ich friedlich runter. Friedlich runter. Un urbe un beso. Che caso, eh? Ogliare, no. Forse mi sono scusato. Se vai avanti. Heartland, oil fields. Ogliare, mi hästen är oljig. Oljig. Oljerumpa. Jag hittar honom. Doktor hittar honom. Doktor Butcher. Runka. Sida på. Som står. Ögonen svider. Kom så vidare. Vita lalala. Du känner jag mig fri. Fri. It's poison. Poisonous rain. Purple rain, purple rain. Ögonen svider, purple rain. Sälja ormen. Vet vi. Fetta. Fetta najs alltså. Boba Fett. Jango Fett. What can I do for you? Give me my horse. Poor snake. Cut. $1 fick jag för honom. Det han vet med en sån kniv. Jag har kniven de här. Be tillbaka. Bita mig. Skilja själv honom. Och sen då? Vad fan har vi då? Doktor. Doktor, du ser. Jag springer in bara. Säljer. Rumpsäljer, munkar. Rumpsäljer. Giftiga växter där. Ingen tillbaka. Vill jag inte ha.
Jaha. Ja, det var den, ja. Var det Olenders alltså? Jag hittade nog lite. Ser det mig skit? Vad kommer det här för? Okänt. Jag har lite pengar här också, lite extra. Resource, Jedi. Vanlig sars. Så får ni hästa. Så har kokosnöt på min pizza. En blanka. Så klarar jag. Du också. Bubbling, titta. Att ugglor var en fågel. Får bara mat här. Ögonen svider. Och sen åker ringa. Markera allt som nästa. Yeah.
Och sen pussade mannen och ödde mannen. Jag vill inte fånga honom i här i kampen. Fånga honom, fånga. Ernest! Vem ses där? Vem ses? Är det Ernest? Är det Ernest? Nej, jag ska se. Upp! Upp! Rid, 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 rid! Han sitter fast. Jag skakar på huvudet. Ja, släpp loss mig. Släpp loss mig. Jag ska först bara. Ta lampen. Tänk då. Han vill komma loss från ringet. Snod hatten! Spring! Det går inte. Fort iväg! Hopp i drickat! Aga, sorry. Bildsparad. Nej, det gör det inte. Det sparas inte. Sparas inte. Jag hör ändå. Rätt. Ja, det är klart det. Klart det är det. Jag ska se det som det. Ja, det är inte jag. Sparas inte. Jag lånar. You can't get me. Milkweed. Det vill säga om jag går i en annan session eller något sånt, då måste det sparas. Det kan bli lite rest eller något sånt. Jag håller på mig.
Så kollar vi, vad heter han? Så kollar vi kan han säga. Kolla i boken. Huckleberry. Det är Huckleberry. Evergreen Huckleberry. Ja, just det. Det är på kraften. Slöjt på krafter. Rumpus, rumpus, rumpus. Spring. Alligator. Spring alligator. Alligator, spring yes. Spring yes, kom alligator. Bort den. Alligator. Alligator. Jag såg att Friendly Fire var på. Trall. Ska bada. Ah! Ja. Jag är fast! Loss! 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 Tänk dig att... Ska du ha maus och pizza? Också maus och pizza. Fusk. Också husky. Också husky. Också husky. Rumpund. Kom igen. Ska du nog säga det? Jag är allergisk mot dig. Klappar dig ändå. Ska bada. Yeah.
Right, there, hang on. What are you doing? La la la, hold my... Quit, boy. It's up, Bertrand. Someone come up here, yeah. Come up here. What are these? Satan! Här ligger fisken, ligger en fisk, bara ligger här. Den bara ligger här, fisken. Fisken bara ligger här. Ja, kom du upp en gång. Kom du upp från den här liggen. Kom du upp. Ah, så upp. Jag ska lägga den till din vad heter det? Collector. Fisk. Vad är det? Trailer. Trailer, nej. Shadow catfish. Här, hejsa. Trailer. Trailer, hörde. Alltså, jag har ju... Då är det inte det. Då är det inte den här fisken, men det gick inte. Det gick inte, då är det den här fisken. Han bajsar också. Så. Det gick inte, då är det inte den här. Varför gick inte det för då? Donera fisken, donera fisken. Här är det. Vad är det? Bait shop. Fan då! Fan då! Fisktjuv. Fisktjuv! Vad fan är fisktjuv? Vad är det med fisk? Den är död, jag ska sälja. Den ska säljas. Ätas. Upp. Fan är det? Kasta marken. Fan är det? Slå min disk! Det är lerig, du måste sälja lerig fisk. Ska man sälja den här fisken om den är kladdig? Den är kladdig. Men jag ska aldrig. Fisken är kladdig. Full med lera. Helt lerig fisk. Och du måste säga, han vill inte säga vad han är. Kommer inte vilja ha han är. Han vill inte bortsett ha hans. Fan, spring på mig. Det är hus. Hus! Kollektor hus. Nej, där är inte. Där är ingenting, gå här. Kollektor. Här är huset. Där var det. Och så ser jag huset.
Just det. En fisk. Hva? Hei. Min fisk da? Hva faen er det? Jeg skal ha kortet. Skal ha kortet i hvert fall. Mitt kort er det som han sa. Du skal ta. Han är det. Då säljer vi fisk. Ah! Då säljer jag fisken. Hittelön. Hittelön. Min fisk borta! Fisk, satan. Vad fan har du böcker där? Spinnar. Upp på hästen. Kom och tröj har jag allihopa. Så tar jag ägget hem. Rocksport tänker sig att man kan hitta ett ägg här. Var som helst. Kan finnas vart var det som helst. Som helst. Som helst. Fan vad det finns i morgon, helt jävligt. Enkelt! Enkelt! Jag ska vara ensam med det här. Ta, enkelt. Ta! Alltså jag hittar bara växter. Jag ska ha ägget! Fan! Vad är kortet då? Jag kommer inte ihåg vad kortet var hans. Tror jag det kortet var hans? Fisken borta.